Jag har haft en önskan inför den här konferensen att vi skulle få, jag sa, kan vi inte få titta på älgvandringen? Jag tror jag och hela svenska folket nästan sitter som limmade framför tv-apparaterna hela dagarna och nätterna. Och varför det är så fint att avsluta med älgvandringen, det kanske inte, ni får hojta till, jag står med ryggen åt, så att kommer det något rovdjur eller älg eller kungsörn eller något, så får ni säga till så ska jag vända mig om. Men tycker att älgvandringen är ett fantastiskt fenomen, och just för oss idag som har pratat om biologisk mångfald, så tänker jag att där ute är mångfalden, och den händer här och nu, den väntar inte på pengar och den inordnar sig inte i lagar och förordningar och fyrkantiga strukturer och Excel-ark och sånt. Och det vi försöker ju på alla sätt att liksom omfamna och se till att det blir bra där ute för mångfalden. Så jag tycker det här är nästan som en stämning, så jag skulle kunna tänka mig att vi bara satt här i 5-10 minuter och tittade på bilderna. Så att jag hoppas ni går hem och tittar på älgvandringen och varvar ner lite sen efter den här intensiva dagen. Men om man ska vara lite mer, höll jag på att säga, inte så känslosam bara för älgvandringen och så kanske Mark kan säga något lite mer om älgvandringen. Det är ju faktiskt ett SLU-initiativ, eller hur? Ja, det var väldigt kul att du ville visa just älgvandringen, och i alla fall några av mina kollegor blev väldigt glada. För vi är ju med där också på ett hörn, och SLU är ju med på ett väldigt stort hörn, eller större delen av det här. Det här är ju, baseras ju på en övervakning. Anna Lundhager pratade ju om SLUs fortlöpande miljöanalys. Det här är ju också en del i det här. Och om man inte hittar någon älg här i tv, så kan man faktiskt följa några älgar live på vram.slu.se. Där finns det några älgar som man kan följa i princip i realtid. Inte i bild. Men då kan man ju, om man ungefär vet var kamerorna finns, om man har tittat på det där, så kan man ju se om det är en älg som närmar sig, i alla fall av de där två. Sen finns det mycket annat i den här databasen också, VRAM-databasen. Den finns många olika arter och många observationer. Och det finns även hälsotillstånd på älgar och andra djur. Hjärtslag och hjärtfrekvenser och sådana spännande saker. Så det är en helt annan del av SLUs miljöövervakning och miljöanalys än den vi har pratat om idag. Men det var väldigt kul att du ville visa den. Ja, tack. Och när ni passar på, när ni tittar nu allt som vi har pratat om idag, hur man bedömer tillstånd och referensvärden och det ena och andra. Så när kameran, de flyger ju med drönare också. Då ser man lite skogsavverkningar och lite myrar och lite skogsbilvägar och lite allt möjligt. Så då kan ni ju bedöma tillståndet där i kring. Men som sagt, härlig älgvandring. Ska vi gå vidare, Mark, nu och ställa en fråga till alla deltagare? Kanske. Ja, det börjar bli dags, tror jag. Om ni fortfarande är inne i Menti, så kan ni bara börja plita ner era svar på frågan som redan syns där. Hoppas jag. Vi hoppas att det hoppar upp en fråga. Och vi ska också säga, jag tror att vi är uppe i nära 200 frågor som ni har skickat in. Ja, hälften handlade om vi hör inget ljud. I och för sig, alltså. Men det var 100, i alla fall 100 väldigt bra frågor som vi kommer att ta vidare på något sätt. Men en medan ni hittar, har ni hittat Menti? Kommer frågan upp också? Jag vet inte riktigt. Ja, svaren ska komma upp. De jobbar för fullt där uppe. Vi har så kreativa tankar så det är svårt för teknikerna. Ja, det är agil verksamhet. Mm. Ja. För vi har tänkt liksom att ni också ska få chans att säga åtminstone ett ord om vad ni tyckte om dagen. Vi får fråga där uppe hur det går. De rattar frenetiskt. Ja, där, titta. Och det är bra att den kommer upp lite senare så att inte alla börjar skriva efter varandra. Det var ett väldigt litet EU där, ser jag. Litet EU? Ja, pyttelitet. Det kan jag berätta en gång. Jag höll en...
skulle hålla en föreläsning. Och då körde jag in hela Naturvårdsverkets, vad heter det, om det var regleringsbrevet. Och så gjorde ett ordmoln av regleringsbrevet, och då kom inte liksom klimat ut. Det var så litet. Mm. Men det betyder inte att verksamheten är liten. Ja, det är bra. Knappa på. Den här kan pågå ett tag, tror jag. Men tiden börjar rinna ut här. Ja, vi ska inte hålla er längre än till kvart över. Nej, så jag tänker att jag får börja tacka. För att jag ska hinna tacka alla som har varit med och engagerade. Och då vill jag börja tacka dig, Eva. Det var ju en chansning att ta in dig som moderator, såklart. Men den får väldigt väl ut, tycker jag. Så. Ja, nu. Tack! Oh. Ni kan gärna lägga på det här ordmolnet igen så att vi ser hur det utvecklar sig. Så, ett jättetack. Tack. Och jag har försökt hitta ett sätt att koppla ihop dig med snäckor eller sniglar eller blötdjur eller mollusker. Men jag har inte kommit på någonting. Så du får boken helt enkelt, så får du lära dig de här arterna. De finns överallt. Och så ser vi fram emot rapporter i Artportalen, såklart. Ja, ja. Jag lovar. Och ett tack. Jättetack. Tack så mycket. Tack allihopa för en fin dag. Då kliver jag ner och tackar för mig. Ja, tack. Och innan jag ska tacka alla andra som har hjälpt till här idag och organiserat det hela, så kan jag komma med lite information för er som ska vara med imorgon också. Imorgon är det bara digitalt deltagande. Så om ni undrar över vilken lokal ni ska vara i, det får ni helt bestämma själva. Länken ska ni ha fått den 19 april, tror jag, men det kommer en påminnelse ikväll också. Det om det. Och idag, jag tycker det har varit en helt underbar dag. Och den här energin som har funnits här och känslorna som har funnits och engagemanget som har funnits. Ja, om vi skulle kunna omsätta det här, om vi nu ska nämna ordet pengar en gång till. Om vi skulle kunna omsätta det här i pengar, så hade vi flera års arbete framför oss med det här, tror jag. Det var helt otroligt idag. Jättekul alla ni som var här. Även ni som var på distans, ni var engagerade i frågorna, även om vi inte kunde ses och höras på samma sätt. Så tack alla ni som var med och gjorde det, tror jag, till den största Flora Faudenvårdskonferensen någonsin sammanlagt. Jag skulle vilja tacka alla talare idag och även de som fortfarande är nervösa inför sina tal imorgon. Det kommer gå jättebra. Jag vill tacka utställarna med poster och annat här utanför. Jag såg att det var några nya som jag inte har sett här tidigare. Väldigt kul att ni har varit med också. Jag vill tacka personerna från Akademikonferens som hjälpt till med det praktiska arbetet och teknikerna som har kämpat med ljud och bild och försökt hitta lösningar på våra konstiga krav att visa älgar och allt möjligt. Tack allihopa. Och såklart alla mina kollegor på Artdatabanken som har bidragit och gjort det här möjligt. Och då vill jag särskilt nämna, och jag hoppas att jag inte glömmer någon och tar det inte personligt om jag gör det. Johan, Ulrika, Cecilia, Katarina och Anton. Ett enormt tack, och jag tycker att vi ger dem en varm applåd. Och då ska vi se, då är det dags för mer inspiration, engagemang, kunskap, möjligtvis också skogen. Nästa år, den 24 och 25 april, är ni välkomna till Uppsala igen. Stort tack för den här gången. Lycka till imorgon med dag 2. Tack för idag.